ett par gånger denna kvällen och jag säger det igen. Jag är jätteglad att se den här fantastiska skridskoåkningen som de presterar tillsammans med de svåra elementen. Inte bara skådespel och massa krusiduller som det har varit innan. Okej, med hjälp av Tatjana då, som hjälper ISU med både ryska, tyska och uppenbarligen franska också. Och engelska förstås. Så ska vi väl höra om vi kan få någonting vettigt ur världsmästaren. What does it mean to you to have won, recapture the title you have won in 2010? How does it compare? Well, it was a great skate for Tess and I, and kind of a perfect ending to a fabulous year for the two of us, and to be back training and healthy, and to be able to put all those hours back into training like we did, or haven't been able to do since really 2008. It was a lot of fun, and skating here in front of the Nice fans was amazing. It's always great to skate in France with such enthusiastic fans, so merci beaucoup. Han sa det att fantastiskt att vara tillbaka det året. Vi hade lite problem med förra året, men det är kul att åka, och framförallt för den här publiken. Jag tackar dem förstås givetvis för stödet, och det märks att de har haft kul i Ålotten. Ja, de är verkligen tillbaka. Maximalt. Tessa, in your program you portray Audrey Hepburn and Fred Astaire. So how do you feel these characters? How close has these characters come to you throughout the season? Well, as the season progressed, we grew to love these characters more and more. We really wanted to embody Fred and Audrey in this program, and the audience certainly helped us with that today. Might not have been our best skate, but it's nice that we had the opportunity to really get into character and have some fun expressing the roles. Frågan var hur hon karaktäriserar de här karaktärerna, Fred Astaire och Audrey Hepburn, och Tessa säger då att ja, det var ju fantastiskt att få klä i sig rollen som Audrey Hepburn, och likaså han då, Fred Astaire. Och det var riktigt kul, tyckte även hon, framför den här fina publiken, att få göra det och vara med om amerikansk filmhistoria på isen. Och de gjorde ju tolkningen alldeles uppnått. So, and you're the first time in Nice. How do you like Nice? What have you seen? And what do you still want to see now after your visit? Still looking for a better atmosphere in the city. Can't bara be ett svar på den frågan. Well, we got here on Sunday, and it's now Thursday, and I don't even know if we've seen a single cloud. So we're looking to get out and enjoy what Nice has to offer, other than the beautiful sunshine, and maybe go down to Monaco and you know, see everything that there is to see. We're in the south of France. We're going to live it up. Kanske sticker vi en bit till Monaco och kollar vad som finns att se där också, säger han. Scott Moyer. Det skilda så låter till sist då ja, ungefär, give or take, några hundradelar. Men fyra poäng bara mellan det här paret och det amerikanska. Men det är inte bara, det är ganska mycket när det gäller de två paren. För det brukar vara riktigt tajta. Grattis till er, säger de. Och när det gäller det franska paret som blev trea då, så var de i sin tur man kan säga 5,5 poäng efter det amerikanska silverparet. Så där var det ju